På en skola finns 140 elever i 24 olika klasser. Vid en stickprovsundersökning fick 5 slumpmässiga utvalda elever i varje klass rösta om ett förslag från elevrådet. Av de utvalda eleverna svarade 75 och dessa var 60 positiva. Okej, så ska vi titta på A. Hur stor var populationen? Vi kan börja med den. A här. Populationen. Det är ju 740 elever. Vi pratar om hela skolan. Och då tittar vi på stickprov. Hur många stycken är det? Då har vi 5 i varje klass, 24 stycken. Då har vi 120 då. Stycken. 10, 12, 120. Okej. Och bortfallet. Det är ju 120 subtraherar med 75. Då är det 45 stycken som det svarade. B. Eller vi kan ta här B. Hur många av skolans elever kan man förvänta sig vara positiva? Så vi vet att det finns 60 av 120. Alltså hälften, 0,50. Så vi har 0,50 multiplicerat med 740. Det är ju 370 stycken. Baserad på, vad heter den då? Stickprovet. Utan att ta hänsyn på de som är bortfallet. Men om vi tänker på att det är 60 av 75 som faktiskt är svarade. Så har vi multiplicerat med. Om vi tar den här 4 med 15 då. 4 femtedelar då. Så har vi 0,80 multiplicerat med 740. Multiplicera med 740. Det är det. 592 stycken. Om vi tar bort bortfallet då, om vi baserar bara på den som faktiskt har svarat. Så 370 om vi baserar på stickprovet utan hänsyn på bortfallet. Men om vi tar hänsyn på bortfallet är 592 som är positiva.